Nu sitter jag här i min soffa och landar lite i vad det precis är som har hänt. Jag kom precis in från en liten paus och var ute och kollade till mina bin. Det var ju totalt dött i 3 utav 3 kupor. Så det var ju inte så kul. Så nu har jag ingen mer bin. Det känns riktigt tråkigt. Jag känner mig lite urusel just nu. Som inte har lyckats upprätthålla livet på de här samhällena. Och det är väldigt många tusen liv det handlar om. Så att det känns inte bra. Men sen är det ju så att det är inte så lätt. Jag bor här ute själv och gör detta på egen hand. Och det är också bara andra vintern som jag gör detta. Och förra året så blev jag av med 2 samhällen. Jag hade 5. Så att i början på säsongen det här året så hade jag ju 3. Utökade till 4. Och nu är jag på 0. Men sen är det också så att det är ju många parametrar som ska vara rätt. För att en bikoloni ska liksom klara sig över en vinter. Det är väldigt kallt i Sverige. Det är väldigt blåsigt här där jag bor. Sen finns det ju någonting som heter varroa-parasiter som lever på och bland bina, och de kan tyvärr försämra liksom binas odds att klara sig över vintern. Så ja. Och sen ska de ha tillräckligt med mat. Och det hade de definitivt. Sen är det ju så att i somras så fick jag en enorm allergisk reaktion efter att jag blev bistucken i ansiktet. Kan klippa in en bild här. Så att det kanske ligger någonting i att jag vet inte. Jag vill inte att det ska vara så att jag inte ska ha bin eller liksom ta hand om bin eller liksom vara biodlare, för att det är en så häftig grej. Men min erfarenhet har ju ändå legat i liksom från det att honungen lämnar bikupan och till burk och till konsument. Och när jag skaffade de här bina, eller när jag fick de här bina, så gick jag in med inställningen att jag skulle lära mig mer om honung genom att ha egna bin, och för att förstå vad det är som faktiskt vad det är för arbete som går in i liksom att honung tas fram. För det är ju en sjuk process, alltså det är ett sånt arbete. Och jag liksom hands down till alla liksom yrkesbiodlare, ni är fan helt otroliga. Jag har tyckt att det har varit jättesvårt med dem jag har. Även om ibland känner man att så här, men nu går det skitbra, nu är det flyt. Och sen så blir det så här. Och jag vet att förra året var det många biodlare som hade liksom flera 100 eller liksom 10-tal, så här 20-40 kuper, som miste alla sina samhällen. Tänk
nacken liksom. Fy fan vad jobbigt. Det gör ju inte att jag känner mig mindre dålig som inte har liksom löst de här som jag hade nu. Men på något sätt så känns det kanske som att, eller det finns ju alltid en lärdom i allt som händer. I alla misstag man gör eller liksom allt som går åt helvete. Och det känns på något sätt som att det här kanske är liksom en reminder eller liksom en realignment med vad det är jag ska fokusera på. Jag har redan beställt ett paket bin inför nästa år. För att jag kan inte vara helt utan bin, men att jag ska ha 4-5 samhällen, det kanske just nu är för mycket för mig. Jag jobbar också heltid med någonting annat. Så att det här med ordningen är någonting som jag gör liksom på kvällar, nätter, helger. Så det kanske har varit lite mycket bollar i luften och sen så det här året har varit väldigt liksom mycket. Det känns som att det alltid är mycket, men det här året har verkligen varit så otroligt lärorikt för mig och det har varit så många grejer som har hänt som har varit så här: okej, släpp det där, släpp det där, fokusera på det här istället. Så det här känns som en till sån där grej. En liksom realignment kanske. Så ja, jag är väldigt tacksam för de här otroliga biodlarna som jag har samarbetat med de senaste åren, som jag har kunnat köpa in honung utav, för att de här kuporna som jag har hemma, det räcker ju absolut inte till alla som vill köpa. Så att jag är väldigt tacksam för dem som jag jobbar med, samarbetar med, att jag har kunnat liksom få köpa in honung utav dem och att få sprida budskapet om vad liksom honung är och liksom arbetet som går in i det och vilken otrolig naturprodukt det är, honung. Alltså det är så nördigt, det är så mycket liksom, det är så fascinerande. Ja, så jag är väldigt tacksam för det. Så jag hoppas att vi får väl se liksom vad som händer nästa år. Någonting kommer hända. Någonting kommer hända, det händer alltid grejer. Men ja, everything happens for a reason, and som jag tror på väldigt mycket, det är att everything that removes itself from your life will give space for something new to enter. Så att det kommer komma någon möjlighet, det kommer komma någonting som kommer make sense då. Just nu kanske det är lite så här pissigt, eller väldigt pissigt, men försöker bara liksom acceptera läget och ändå vara okej med att det känns för jävligt. Så ja, det är min update idag. Ja, jag har väl inte så mycket mer att säga nu. Jag kanske ska gå och ta mig till gymmet och få ut lite av den här energin, tror jag. Så vi rundar av här. Tack för att ni har tittat. Ha det så gott. Peace!